visa på hur man kan göra när man vill läsa en text och skriva anteckningar samtidigt. Det förutsätter att man har en lite nyare version av iPad. Här har jag hittat en intressant text som jag vill läsa. Jag är i webbläsaren och jag vill inte läsa den online utan jag vill passa på att hämta ner den. Då hittar jag, om jag drar uppåt så här så syns den inte utan drar ner lite så kommer det längst ner en list. Och där står öppna i. Då klickar jag på öppna i. Och så ser jag till så att jag har appen iBooks, böcker, den här orangea. Att den är nedladdad på iPaden. Och så trycker jag på den. Då öppnar sig den här texten i den appen. Och det jag kan göra när jag är i den här appen är att jag kan trycka. Och uppe i höger hörna så får jag en penna. Trycker jag på pennan så får jag upp en menyrad här där jag kan välja att stryka över så här. Markera det som är viktigt. Jag kan också välja en annan penna och andra färger och skriva anteckningar. Eller den här pennan. Jag kan använda linjal och jag kan också ta och sudda och smeta ut. Så här är ett litet lagom menyfält här. Jag kan också ångra det jag senast gjorde. Så här. Ska jag bläddra vidare till nästa sida så måste jag trycka längst upp till höger igen på pennan för att nu vara i läsläge igen. Hittar jag en sida som jag tycker är väldigt viktig så kan jag bokmärka. Det gör jag också längst upp till höger. Bokmärk. Och det som är så bra med såna här digitala texter är att jag kan hålla inne. Och så kan jag dra så att jag får den text jag vill ha. Och så kan jag välja att kopiera den här texten. Och nu tänker jag att då ska jag samtidigt föra anteckningar. Och det gör jag så att jag stänger ner och så tar jag istället och öppnar upp ett Google-dokument. Ja, dokument. Och så trycker jag längst ner på plus. Jag skapar ett nytt dokument. Och så döper jag det. Och då har jag den här. Och nu vill jag ju inte hålla på att behöva göra så här och byta till det läget och till det läget. Utan jag vill ha båda två framme samtidigt. Nu är jag då i iBooks och så drar jag upp lite försiktigt och så vill jag ha dokumentet. Då tar jag dokumentet och så drar jag. Och sen så drar jag det så att jag släpper det vid sidan. Och sen drar jag allra högst upp för jag vill ha... Nu ska vi se om jag kan få det till att bli så här. Halva halva. Och jag kan i mitten här dra också hur mycket jag vill se av varje. Och jag kan också plocka ner det igen till att bara vara... en liten ruta på sidan. Jag kan själv välja hur jag vill ha mitt utseende här. Och då kan jag alltså jobba med att läsa på den ena sidan, markera, bokmärka, kopiera text och jag kan sen på nästa på dokumentet här klistra in till exempel det jag hade kopierat och göra citattecken kring det och göra mina egna anteckningar om det jag klippt ut och var jag hämtade det från och så vidare. Fantastiskt bra sätt att jobba med att läsa och att anteckna samtidigt. Så ni ser här att om jag tycker att texten är lite för liten så kan jag faktiskt förstora och läsa. Jag måste inte ha det i den storleken.